Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Naviero. Restaurang och lounge i inre hamn Karlstad. Glimt Sport har träffat IF Helton för att kolla hur långt de har kommit i lagbygget och för att se vad de har för målsättning inför den kommande handbollssäsongen. Ja, Henrik Sandmark, huvudtränare Helton. Vi är på väg in i juni här. Hur ser det ut? Det ser bra skapligt ut tycker jag. Vi har en grupp som vi jobbar med och vi har väl lite spelare som vi är i kontakt med och förhoppningsvis har några på väg in också i gruppen. För att stärka upp lite grann. Hur resonerar ni när ni sammanfattar förra säsongen? Alltså, det som var positivt var väl att vi var med och krigade om den där sista kvalplatserna ända fram till sista matchen. Sen har vi fortfarande lite svackor och kanske förlorar fel matcher om man nu ska titta på det i stort så. Och det är väl någonting som vi försöker bygga upp som vi inte ska göra till kommande säsong. Har jag haft ett väldigt, väldigt ungt lag då, så att det kanske har varit lite upp och ner? Ja, och det är väl därför det ser ut som det gör. Det är väldigt ungt lag och vi får väl svackorna på grund av det. Just den här lilla orutinen och att man kanske blir... Allting ska gå ganska fort hela tiden och sådär. Så man... Ja, det blir väl lite slarv i fel moment och kanske inte klarar av just att hålla den jämna nivån hela tiden utan... varva jättebra matcher med lite sämre, så att stabiliteten där är något som vi vill höja till nästa säsong. Spelar in och ut här nu då under eftersäsongen? Vi har ju i dagsläget så är det väl två spelare i den truppen vi hade som har aviserat att de slutar då. Någon ska flytta hem och någon lägger skorna på hyllan på den här elitnivån som man ska säga då. Sen så är det väl fortfarande diskussioner med några. Plus att vi tittar på positioner som vi kanske bör stärka upp lite med någon mer rutinerad spelare och någon annan typ av spelare än det vi har idag då, som vi letar efter och tittar på. Försäsongsträningen har varit igång ett bra tag nu, hur har det sett ut? Vi har en grupp som jobbar jättehårt. Vi har några som har varit lite småskadade som är på väg tillbaka in i träning här så snart hoppas vi på då. Men gruppen är ju väldigt träningsvillig så att de som är riktigt friska och sådär, de har kört på riktigt bra. Så att det ser väldigt bra ut, det gör det. Du var inne och pratade lite grann här nu att ni söker kanske något mer här innan ni stänger butiken. Vilka spelartyper vill ni ha? Ja, framförallt så skulle vi vilja ha in någon spelare med lite mer rutin som har varit med lite grann och som kan hjälpa de här yngre och framförallt lära dem hur man kan tänka i vissa matcher och hjälpa dem på traven, om man säger, i utvecklingen rent spelmässigt, mentalt, om man säger. Sen är det klart att vi skulle behöva stärka upp och ha någon vänsterhänd till oss och där, och någon mittsexa kanske, för att stärka upp gruppen som helhet. Så det är väl det vi tittar efter. Hur ser marknaden ut då? Den är tuff. Vi har väl samma problem som alla andra lag i Sverige och det är klart att finns det någon duktig spelare så väljer de att gå till högre klubbar, högre seriesystemet. Men ja, vi har haft några som har varit här och provtränat och vi tittar ju även på andra sidan gränsen och vi börjar göra nu då, så att vi får se, det kanske finns någon i Norge som är duktig och vill komma hit. Ni var ju med och slog som en kvalplats rätt så länge här då. Är det svårt att sätta målsättning redan nu med tanke på att ni väntar in spelare? Ja, det var en svår fråga. Det är klart att det kan vara, men samtidigt så har ju gruppen som helhet växt ett år och fått erfarenhet, så att vi ska nog vara med där uppe och slåss om de där platserna i år igen då. Sen får vi ju se vad vi har för lag och målsättning till hösten. Vi får ju utvärdera det när vi har fått truppen klar. Sen har vi ju lite roliga träningsmatcher och så här inlagda i augusti redan, så att ja, vi får se vart vi står då. Det är ju så pass unga spelare, några som har gått fram mycket här. Det ser du ju redan på barmarken här. De växer ju fortfarande en del.
Ja, alltså utifrån tester och sånt här som vi gjort och det vi har gjort inne på plan, så är det en utveckling där. Och det är den vi vill se. Sen så handlar det om på plan och handbollsspelet sen till hösten, och det hoppas vi kunna göra med många bra träningsmatcher och kupper under hösten, få lite extra erfarenhet innan serien drar igång sen. Mm. Och det är ju en hel del som är härifrån och en hel del som är från närområdet också, så där är bra stämning. Ja, det är det, och det, vi vill ju bygga en grupp som har hemmaplan här och sen kanske någon stöttespelare utifrån så där, och just för att man ska få den här gruppen och gemenskapen i laget, och det har vi lyckats med, det tycker jag. Ida Holm blir kvar, vann skytteligan. Ja, det hoppas vi. Det är lite osäkert i dagsläget, men skulle gärna vilja behålla hela laget. Så är det ju, för att kunna bygga vidare på någonting. Men målsättningen kommer att vara kval till vintern? Ja, det är klart att det kommer att vara. Det är det minsta vi ska sikta på, såklart. Ja, Stefanie Karlsson, du har varit med länge i Halton. Ja, jag är inne på mitt 9:e år blir det nu. Jag började när jag var 10. Så ja, jag börjar här och är kvar än idag. Vad säger du om klubben? Jag tycker det är en bra klubb. Vi har bra ungdomsverksamhet och bygger på än idag. Och vi har en bra sammanhållning tillsammans allihopa. Att vi jobbar mer, att det kanske går ner A-lagsspelare till ungdomsträningar för att bygga på den här föreningskänslan vi har. Så jag tycker det är en trygghet i IF Halton. Kom in förra året i A-laget en del och rätt rivig så där. Vad samlade du på det där? Ja, jag gjorde min andra säsong förra året och bygger vidare på det här med erfarenhet och rutin. Fick lite mer förtroende, och det är ju med förtroende och ansvar man utvecklas. Så ja, det är lärorikt för varje minut man får på plan. Vad ser du fram emot under vintern? Vad tänker du? Vart kan ni hamna, tror du? Jag hoppas på att vi kan bygga vidare på samma lag vi haft. Eftersom det skedde ett litet generationsskifte där, så vi är väldigt unga. Så jag hoppas att vi kan bygga vidare där och bibehålla toppenplatserna där. För vi var ju nära på att nå kval i år, och hoppas på det i år även. Själv, är det dags att ta ett lite större kliv eller? Ja, jag hoppas ju kanske få lite mer förtroende på en position man känner sig lite trygg i. Men det är som sagt, man får ju växa in i rollen, och då får man vara nöjd med den platsen man får och kriga på och visa att man ska vara på plan. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Naviero. Restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.